En riktigt god morgon på er allesammans. Välkomna tillbaks hit till området runt Örebro slott. Och dagens tävling är under den här sprinthelgen. Idag är det stafett som gäller. Vi inledde med kval i fredags för den individuella tävlingen. Och sen så var det final igår. En hejdundrande final här inne mitt i centrum av Örebro. Och idag är det alltså dags för stafett. Och som sagt, fokus naturligtvis på stafetten. Men Mårten, vi måste ju bara säga några ord om gårdagen också. Vad är dina intryck från finalen igår? Ja, rafflande tävlingar på väldigt spännande banor får man säga. Där man dissekerade de västra delarna av staden och dess innergårdar med mycket trixande och väldigt intensiv kartläsning i början av loppen. Där många uttryckte att man kände inte riktigt att man fick de flyt. Man var lite orolig över att det var så mycket vägval och mycket runt omkring att ta sig. Och sen en lite mer snabblöpdel på slutet här när man kom in i de lite mer centrala delarna av stan. Och en hel del publik här också på plats som var med och hejade fram våra segrare. Och det var ju två stycken, man ser seniorklasser, ganska rutinerade segrare vi fick också. Så var det. Vi fick de här uppgörelserna vi hade tänkt oss mellan de tre förhandsfavoriterna på här sidan då. Jonas Leandersson som avgick med segern med 2 sekunder för Emil Svensk och så Gustav Bergman ytterligare några sekunder bakom. Det var ju de tre vi framförallt hade pratat om på förhand. På damsidan, ja, favoritseger får jag säga, till Tove Alexandersson, Karin Lundsson, Lina Strand också bland dem som vi hade pratat om. Den som kom lite längre ner i listan än vad vi hade förutsatt, det var väl Helena Jansson då som inte riktigt fick till det på Martin Regborns banor igår. Nej, det kändes som att hon hade lite kanske dåliga vägval, någon liten miss i inledningen av loppet där som blev alldeles för kostsam. Sen den avslutande delen så finns det ju inte så jättemycket kanske att löpa i kapp, utan då är det ju mer fysiskt som fysiken man får gå på, och där är tjejerna ganska jämna så att där blev inga stora skillnader. Och Helena Jansson, det är en bra övergång från gårdagens final till dagens sprintstafett, för hon är nämligen regerande mästare med sitt Ravinen, och hon som spurtade ner Tove Alexandersson i fjol och såg till att Ravinen tog segern. Ravinen som kör med 3/4 samma lag som i fjol med Klintberg på den första sträckan, och sen så går Kalle Bergman in istället för Emil Granqvist på sträcka 2. Sen är det Gustav Bergman på 3:e. Och så avslutar man precis som i fjol då med Helena Jansson. Och den andra klubben som har vunnit SM-guld i sprintstafett, för de har nämligen bara över 2 år tidigare, det är Stora Tuna. Och de kör samma lag som de har gjort både det första och andra året. Så här långt alltså har det blivit guld och silver. Och där har man Tilda Östberg på den första sträckan, och sen Anton Sjöqvist, Emil Svensk och Tove Alexandersson. Och det är en stark trio att avsluta med. Ja, verkligen. Och det kan bli spännande, säkert fight de lagen emellan idag också. Helena har ju visat starka spurtegenskaper, inte minst från världskuppen nyligen, där hon spurtade hem en seger. Mm, här ser vi tjejerna på den första sträckan som värmer upp. De har redan fått kartorna där, får inte kolla på dem däremot. Så är de på det här lilla området då, där de får hålla igång och kommer att släppas in till själva startlinjen om ett antal minuter. Just nu är det knappa 8 minuter kvar till start. Som sagt, men det är fler om budet, definitivt. Det är inte bara Stora Tuna och Ravinen det handlar om, även om det är två av de stora favoriterna. Vi ska nämna Linné naturligtvis, nämna Tisaren som ett bra lag. Lite kul där på hemmaplan naturligtvis, om Tisaren kan vara med i medaljstriden hela vägen. Inleder för övrigt med ett riktigt starkt kort. Lilian Forsgren springer den första sträckan för Tisaren. Ponker Kristianstad har ett bra lag, Lidingö har ett bra lag, SNO till exempel har ett bra lag, och det finns fler också. Lite intressant med Eksjö tycker jag. De har 4 stycken juniorlag med 4 stycken väldigt, väldigt bra juniorer. Så det ska bli intressant att se hur de står sig mot de andra lagen där det företrädesvis är seniorer. Och upplägget, ja, det känner ni säkert igen vid det här laget. Men det är alltså 4 sträckor, cirka 15 minuter eller möjligtvis lite kortare för de allra snabbaste. Och i ordningen man springer då, om man har rätt uppställning, tjej, kille, kille, tjej. Man kan ju plocka in någon tjej möjligtvis på någon killsträcka, men inte tvärtom. Inte tvärtom, då blir det stökigt. Och man kommer ju att springa då en tid runt 12-15 minuter där kring per sträcka, så att stafetten är avgjord på under en timme. Och växling då kommer ju att ske här precis vid målet, och starten är ju precis bakom målet här vid slottet, eller man startar precis framför länsmuseet faktiskt innan man ger sig ut söderut ut mot Örebro City.
Just det, det är precis framför den byggnaden där som tjejerna håller på och värmer upp och håller igång. För det är ett par minuter kvar fortfarande till start. 6 minuter närmare bestämt innan startskottet smäller. Så att de får hålla igång där nere några minuter till. Sen kommer vi kunna följa löparna också ute på banan. Vi kommer att ha en radiokontroll som är då tv-bemannad också efter ungefär en tredjedel av banan. Och sen kommer vi att få en skymt av dem till med både en tv-bild och förhoppningsvis grafik när 2/3 avverkad. Och sen har vi då på väg in mot växel här också där vi kan följa dem. Så att vi kommer att ha god uppsikt på löparna samt att vi har även då GPS på de, vad är det, 12 bästa lagen? Ja, 12 förut. Gissningsvis bästa lagen får man väl säga. Det är ju inte helt säkert där. Och vi ska också kunna säga att ni kommer att kunna se dem med blotta ögat på under banan här, för de passerar i närheten av arenan faktiskt flera gånger. Men de lagen som har GPS då, det är Ravinen, Stora Tuna, Linné, Tisaren, Orion, Ponkerchansna, Lidinge, Södertälje, Nykvarn, Jäla, IK Håkaspojkarna, GMOK och Eksjö. Det är de 12 lagen som bär GPS. Och nu är det knappa 5 minuter kvar till start. Vi har en kamera igång där nere och följer tjejerna som håller på och värmer upp den sista biten, alltså de sista minuterna fram till start. Just nu så är det 4 minuter kvar till första sträckans löpare ska få ge sig iväg. Ja, och det är inga stora ytor de får värma upp på, men de håller igång där nere i alla fall fram emot starten. Ja, det ser lite kul ut med så många tjejer på så liten yta som ändå försöker hålla igång och hålla sig varma och få upp farten. För när väl startskottet går sen, då kommer det att vara full körning från första början. Ja, det är det. Det gäller att värma upp ordentligt här, för när det gäller sprint och sprintstafett så är det knappast så att det går att smyga sig in i loppet direkt, utan det kommer att bli fullt blås från starten. Ett litet medlande till löparna där nere, om de hör oss. Jag tror att de gör det faktiskt. Det är att det är kort pipsignal inställt på touchfree-brickan. Så att se till att ni är väldigt noga när ni stämplar, att ni är, lägger handen på enheten och så att det inte blir några onödiga felstämplingar av det skälet. Nej, precis. Det kommer bli tajt säkerligen i vid stämplingarna, speciellt i början här nu när alla tjejerna då ska ge sig iväg samtidigt på banan. Och man kommer ju då springa de centrala delarna av Örebro här, där mycket annat pågår samtidigt, bland annat den här konstutställningen Open Art med diverse konstverk runt omkring på staden. Bland annat man passerar väl kanske något ställe med, ser ut som en soptipp snarare, har intagit staden. Ja, det är väl de här alla stolarna, va? Ja, precis. Men det är konstverk. Det är ingen soptipp. Så att det fyller inte på med några extra skräp där. Och nu, med damer och herrar, så är det exakt 2 minuter kvar till start. Och då ska vi släppa in tjejerna där fram till sin startposition. Själva starten kommer att ske med ett pistolskott. Så ni får invänta den signalen innan ni ger er iväg. Jag hjälper till och räknar ner. Och då är det så här att Ravinen, de börjar alltså med Josefin Klintberg, Stora Tuna, Tilda Östberg,
Jeppo Linné, Rebecca Olsson, Tisaren, Lilian Forsgren, OK Orion, Tilda Johansson, Hans Kristianstad, Elin Karlsson på den första sträckan. Linköpings OK har Therese Klintberg och nu är det en minut kvar till start. Linné låg två, de kör med Kate Morrison på den första sträckan. Pålmådan har Malin Leon Lind. Och sen så lite längre ner i listan så hittar vi IFK Lidingö med Anna Backman på den första sträckan. Södertälje Nykvarn, Jeanette Jönsson Estadius, Järla Josefin Persson, Gemoko Moa Enmark, Eksjö har Sanna Fast. När det nu är 30 sekunder kvar. Mycket adrenalin i luften just nu. 15 sekunder kvar. 10. 10. Och då har vi släppt iväg löparna som ger sig iväg på den första sträckan på sprint. Stafetten och det är Stora Tuna som är allra först ut, följs av Tisaren Ravinen. Vi har även med där Linné och Rion. När man nu då viker ut mot stadens lite mer centrala delar, ska se om vi kan följa löparna en bit här. Det är fortsatt ett samlat fält, men Stora Tuna följt av OK Tisaren är allra först. När man nu då ska göra de första vägvalen, är det en samlad klunga som fortsätter längst med ån. Och ja, det ser ut som att Tuna och Tisaren är de som har täten utifrån starten. Och nu ska löparna alltså göra en sväng åt, vad blir det, sydväst va? Och sen så kommer de in här relativt nära arenan, precis bakom arenan. Så att de syns faktiskt från karantänen vid den femte kontrollen. Mårten, såg du några tveksamheter där vid startpunkten eller var det distinkt väg från alla lagen? Ja, det var full körning direkt från början på alla lagen och Stora Tuna som hade då Tilla Östberg på första sträckan var den som var mest offensiv, men även Lilian Forsgren gled snabbt upp rygg på henne och det såg inte ut att vara några större funderingar utan en snabb titt på kartan och sen iväg. Mm, och här ser vi kontrollen där de kommer att dyka upp om ett par minuter. Det är alltså precis här bakom målet. Så att om man går ut på området här närmast skärmen där, så tror jag man kan se löparna igenom faktiskt bakom skärmen och ut på den här lilla halvön där, där de kommer att passera om, som sagt, ett par minuter. Det är den femte kontrollen. Och nu vid Strömparterren, som restaurangen etablissemanget heter, som ligger på den lilla holmen där, som man ska runda då precis. Ja, på en liten ö här ute i Svartån som kringlar sig runt slottet och parken där vi befinner oss här vid målet. Där kommer de alltså komma in då till den femte kontrollen. Och Vi kan notera här via GPSen att löparna har tagit två olika vägval fram till den första och är nu alldeles strax framme, eller de är nog framme vid den andra kontrollen nu. Så de har en viss lagg på det där GPS-systemet. Och sen så har de en lite kortare sträcka till den tredje gön och sen så lite längre sträcka tillbaka hit in mot arenaområdet då för varvning om en liten, liten stund. Ja, och löparna då har gjort en liten stigning blir det i alla fall. Man ska upp mot Sankt Nikolaj kyrkan, som är kyrkan högst upp på Stortorget i Örebro här. Som ju är bakgrund på den här Ohelganatt-konserten som genomförs i december varje år i Örebro när torget fylls av människor.
kan man ju se den. Och Helga Natsen i TV4 på julafton brukar den visas också med diverse lokala och nationella kända artister. Där ska man alltså runda lite runt kyrkan, och fortsatt så är det väl en ganska så samlad klunga. Ja, det är nog det. Det är så många lag att det är svårt att se riktigt vilka lag det är där framme faktiskt. Så att vi får nog vänta här fram till varvningen på den första sträckan innan vi får någon riktig koll där. Tänkte vi skulle lägga ut GPS, men vi har lite problem att få upp den där, så att den kommer vart efter naturligtvis. Utan vi zoomar in den här kontrollen här istället. Där de ska dyka upp relativt snart nu. Ja, antingen kan man då föra den på skärmen eller så kliver man bakom här så får man se löparna live. De kommer ju att toucha målområdet här när de kommer in till stämpling då vid den femte kontrollen på lilla holmen här vid strömparterren precis. Mm, och sen finns det två vägar därifrån. Och då tror jag vi har en GPS-bild, va? Där vi passerar Stortorget nu. Då ja, ser vi här. Enligt GPSen här som är framme vid kontrollen innan här nu då. Och det är de ju själva verket lite längre fram, och se om man kan se Lilian Forsgren ser vi där. Elin Karlsson ser vi bland dem som är långt framme. Det är alltså Tisaren och Pont Kristianstad. M1, det tror jag är Moa Enmark det, som verkar ha bildat en liten tätgrupp där. Ytterligare lag kan mycket väl vara med också. Och nu är de alltså på väg hit, och nu ska vi nog kunna se dem här när som helst. Du går ut där, Mårten, på kanten, så ser du när de kommer. Här är de i bild också, så att vi kanske är lättare att se dem via kameran faktiskt. Ja, jag spanar uppåt här mot... Ska komma längs med Svartån på vägen in här, men än så länge ser inga med blotta ögat och ingen i bild där heller, va? Men alldeles strax så, jo då, här uppe kommer de. Jag ser ju någon tunalöpare, och ravinen är väl tillsammans där. Aj, nu här tar vi här ser vi Lilian Forsgren i bild i alla fall. Här kommer Lilian och stämplar som första lag. Så tar hon över bron och åker bort. Och där såg jag Moa Enmark från ena hållet. Och så är det väl Orion och Tilda Johansson. Och även då Stora Tuna och Tilda Östberg som är där. Och så Elin Karlsson för Pronke Kristianstad. Och så Södertörn. Och där kommer Tisarens andra lag. Och Anna Backman för Lidingö. Och Jimoko lag två också. Och så var det också Johanna Engström för Hellen, Josefin Persson för Järla, och ni ser att det är tätt. Matlena Boström, Lidingö 2, Ella Sjöberg ifrån Tullinge, Malin Kristiansson, Trollhättan, Rebecka Olsson, Linné 1. Då är Linné 1 ändå 29 sekunder efter. Och sen så hade vi Sanna Fast där för Eksjö också där 29 sekunder efter. Lovisa Persson, Tisaren lag 3, Ellen Kallebäck och Rion lag 2, Moa Pettersson, Karlskrona, Emma Pettersson, Roxen, Kajsa Bogren, Sundbyberg, Josefin Klintberg, Ravine 34 sekunder efter. Intressant ändå. Och här kommer Södertälje Nykvarn nu med första laget. Oj, en minut exakt efter. Det är ju väldigt, väldigt intressant. Och innan de som jag inte nämnde där så hade vi alltså Therese Klintberg 45 sekunder efter för Linköping lag 1. Strax före henne var också Nelly Karlsson och Kate Morrison i Linné 2. Och Nelly springer i Ponke Kristianstad lag 2. Forsa, Ravinen 2, Sundsvall, Hästra, Stora Tuna lag 2, Järla lag 2. Var också där precis innan Jeanette Jönsson i stadion. Så nu har precis Ravinen 3, Leksand och Mullsjö också passerat. 38 av, ja nu kom också Erika Edman i ren spek där. Så 39 av 40 lag har varit där. Och då vet jag inte om alla startade. Och då var de inom 1:35. Och ni ser hur det rullar där. Men intressant är att några av favoritlagen hade halkat en liten bit efter redan nu. Ravinen alltså 34 sekunder efter. Och Södertälje är kvar en minut efter. Däremot kanonstart på... Kanske är det huvudfavoritlaget då, Stora Tuna OK och Tilda Östberg. Och så mycket ska vi väl säga också att det här var den snabbaste delen av banan som de har avverkat. Det kommer värre klurigheter längre fram. Ja, precis. Det kommer det att göra. Nu ska vi se dem också. Nu kommer de där borta, ja. På andra sidan. Just det. Nu ser vi på andra sidan bron där uppe vid fontänen. Och kunde väl identifiera de flesta lagen i den där klungan. Det var fortfarande Tisaren med två lag där framme i alla fall, såg jag. Såg Nelly Karlsson här över bron, eller Elin Karlsson ska jag säga, för Ponke Kristianstad. Och nu är flera lag framme vid den där kontrollen. Strax hitom fontänen.
Ja. Ska vi göra en liten loop till här innan vi kan få dem till den andra radiokontrollen då. Mm, och den är också inom synhåll. Får man titta rakt över vattnet här borta. Så vi kommer kunna se dem både då i bild och även live. Där blickar vi över mot den radiokontrollen då, den andra radiokontrollen. Och det är en... Från att de har varit i den här radion så har de en kort sväng kvar på slutet. Men det är nog det mest tekniskt utmanande. Efter att de kommit till den här kontrollen som... Ja, nu är den inte i bilden. Nu har vi GPSen i bild här igen. Ska vi höra med Martin Regborn som... Ja, nu har här kommer Lilian redan ut till den här kontrollen. Och det är fortfarande Lilian Forsgren och tisaren lag 1 som är i ledningen. Och nu verkar det som hon har skakat av sig de övriga lite grann. Vi ska starta klockan nu när hon stämplar vid kontrollen här. Men det är en stark inledning av Lilian Forsgren som sätter i stämpeln i detta nu då. Det är spännande att se marginalen bakåt. Vilka är det som jagar närmast och hur mycket har tiden vuxit till? Ni ser, det är en ordentlig lucka. Nu har de inte synhåll på henne längre när de ges ut på den här avslutande delen. Och det är Stora Tuna då som kommer att vara inne som tvåa. Stora Tuna, GMOK, Södertörn och Orion. Där har ni lagen bakom. 19 sekunder efter är de här fyra stycken tjejerna. Ja, såg vi Elinor Kärnlund i tisaren lag 2. Och sen hade vi också Anna Backman för Lidingö. Vi hade Elin Karlsson i Poker Kristianstad, Jolanta Kolesinska för GMOK lag 2, Johanna Engström Hellen, Matlena Boström Lidingö lag 2, Elna Forsberg och Hockeyspojkarna, Jäla med Josefin Persson, Malin Leijonlind med för Kolmården, Rebecca Olsson Linné 40 sekunder efter nu, Ella Sjöberg i Tullinge 43 sekunder efter. Och så kommer nästa grupp här och här har vi ett antal intressanta lag definitivt. Vi är Josefine Klintberg som är först i den här gruppen, 52 sekunder efter för Citra Vinen. Sanna Fast, Eksjö är strax därefter och sen i den här gruppen också då Trollhättan lag 1, Tisaren lag 3, Karlskrona lag 1, Roxen, Österåker Linné 2, Orion 2, Pan Kristianstad 2. Och vi saknar fortfarande Södertälje Nykvarn. Ja, intressant där då. Förra året segrade Ravinen är hela 52 sekunder efter. Då har man halvminuten upp ungefär till Stora Tuna. Mm, ytterligare ett bra lag som halkat en bit efter det är Linköping. Lag 1 med Therese Klintberg. 1.15 efter. Och sen har vi haft Sundbyberg, Forsa, Sundsvalls lag 1, Ravinen 2, Stora Tuna 2, Hästra och nu också Jäla lag 2, 1.35 efter till den här kontrollen. Nu kommer Jeanette Jönsson i Stadius, då var hon 1.41 efter. Vi såg ryggtavlan på henne där innan bilden försvann. Och inte så långt kvar heller till förvarning tror jag. Nej, vi kan ju kika lite på GPSen här om vi hinner emellan och höra med Martin. Nu är det lite klurigare delar man kommer in i på banan här, berätta. Ja, nej, man har ju varit iväg och gjort det första varvet här söderut som är kanske lite mer löpbetonat och sen mer teknisk avslutning. Ja, vad består svårigheten på den här avslutande, lite mer tekniska delen som vi ser i bild här nu? Ja, nej, men det är ju att man kanske är lite trött, sprungit fort i början och ändå försöka hålla huvudet kallt. Vår förvarningskontroll, det är den 18:e som ni ser där. Så att ni ser att Lilian Forsgren, hon är på väg dit alldeles strax. Lilians inledning, vad säger hon den? Ja, men utifrån GPSen här så ser det ut som att hon har skaffat sig en liten lucka. Ja, en ganska ordentlig sådan och hon ångar på längst fram där. Och sen har du en förföljande gäng bakom. Det ser inte ut så att de har någon ögonkontakt med Lilian längst fram där. Ja, nej, det skulle jag inte tro. Det är lite runt hushörn och så att... Det har ingen ögonkontakt där. Ja. Nu är Lilian förvarnar också. Här ser jag henne redan på bron. Vi vet ju att GPSen är lite efter och fram till den sista kontrollen. Och målgång här då. Och tisaren alltså i ledningen efter den första sträckan. Det är hemmaledning i sprint-SM-stafetten här. Lilian Forsgren sätter i stämpeln där och vi sätter igång klockan. Vi vet att fler lag är förvarnade. Södertörn, Orion, GMOK, Tisaren lag 2, GMOK lag 2, Lidingö, Stora Tuna, Pan Kristianstad, Lidingö 2an och Kakaspojkarna är också på väg. Det är den gruppen som vi ser nu på bron där borta. Och markstöd för Södertörn gör en kanonsträcka här och vi kommer växla som tvåa.
Det gör hon också. Här kommer Orion på den tredje platsen, GMOK 4 och Tisarens andra lag på femte platsen. Just det, här har vi de fem första in till växling. Sen kommer Anna Backman för Lidingö på sjätte platsen. Och sen bakom henne också GMOK 2 med Jolanta Kolisinska. Och sen kommer Stora Tuna här då. Och det är naturligtvis jätteintressant. Anton Sjöqvist ska ge sig ut där på den åttonde platsen. Och sen så har vi Elin Karlsson för Pan Kristianstad. Vi hade Matlena Boström för Lidingö 2an, Elna Forsberg för IK Håkaspojkarna och Malin Leijonlind för Kolmården. Rebecka Olsson skickar ut Rasmus Andersson. Och sen så har vi Jonna Engström för OK Hällen, Järla med Josefin Persson och Ella Sjöberg. Och Tullinge också växlat. Och här kommer ravinen nu. Här kommer ravinen Josefin Klintberg. Då är hon 1.07 efter. Sanna Fast för Eksjö är 1.13 efter. Och sen följer då Nelly Karlsson för Panker Kristianstad 2. Trollhättan lag 1, Karlskrona, Österåker, Orion 2an, Linné 2an, Tisaren lag 3 också på 26 plats. Och där drar vi ett litet streck, 1.21 efter är dem. Och vi väntar framförallt fortfarande då på Södertälje Unicorn och Jönsson Helstadius. Och det tickar iväg nu, det är över 1.5 minut. Här kommer Linköping också med Therese Klintberg. Och så kommer ytterligare ett jävla lag där borta. Först är Klintberg här då, in till växlingen. Och då är hon 27, 1.57 efter. Så Dahlgren Rosén för jävla tvåan, 2.05 efter. Och här borta kommer Jönsson Lestadius också i den här gruppen. Före sig har hon då Ravinen 2an, Sundbyberg, Forsa, Hästra, Stora Tuna 2, Sundsvall och Södertälje Nykvarn med Jeanette Jönsson i Stadius 2 och 17 efter. Och då hör vi med Lilian Forsgren. Det ska vi göra, absolut. Lilian Forsgren, vilken inledning. Ja, men det kändes jättebra. Det var... Jag har gått bra hela vägen, tror jag. Lite nojig på slutet för att man blir... jag blev så ensam, så då vill jag... Jag var helt säker på att jag inte missade någon kontroll eller hoppade över något, för det var ganska plottrigt i andra halvan. Det var på knock från början? Ja, men det kändes bra. Och jag vet, när man är så många som startar i en sprintstafett, så kan det bli ganska bökigt om man inte är med bra i början. Så jag försökte springa på men ändå få en lugn inledning tekniskt. Så det var bra. Och sen när du blir ensam på slutet här och berättar... Är det något som stressar en? Man inte ser de andra, jag är helt ensam. Ja, men det är det ju ändå. Men blir lite tveksam om man har tagit det i rätt ordning. Eller liksom, vad hände, vart tog de andra vägen? Och är jag verkligen på rätt väg? Man får ingen bekräftelse så, men det kändes bra och jag är jättenöjd. Stark start för OK Tisaren, hemmalaget, där hemmahoppet. Framöver här nu, vad har vi väntat? Ja, men nu är det Daniel Atto och så sen Oskar Andrén och så Josefin Kärnlund på slutet. Så jag tror att vi har jättegoda chanser. Jag hoppas de tar en kontroll i taget och bara gör sin orientering, så tror jag det blir bra. Ja, de har fått bästa möjliga förutsättningar för det. Ja, absolut. Så det är kul. Tack så mycket, Lilian Forsgren. Och grattis till ett bra lopp då. Och Tisaren har ryckt ifrån och leder efter den första sträckan med 27 sekunder. Här ser ni det summerat alltså. Tisaren i ledningen 27 sekunder för, och sen kommer de ju tätt där då. Södertörn, Orion, Tisaren lag 2, GMOK, Lidingö, Göteborg Majorna lag 2, Stora Tuna alltså 45 sekunder efter med Tilde Östberg. En bra start det. Parker Kristianstad 47 sekunder efter tillsammans med Lidingö 2an, Håkarpspojkarna 49 sekunder efter och Kolmården 52 sekunder efter. Och Martin, du har suttit här och tittat på inledningen av andra sträckan. Vad har du kunnat notera så här långt? Men det är Daniel Attos verkar springa bra där fram, och jag vet väl inte riktigt vilka lag, om det saknas lag med GPS bakom, men han än så länge verkar han kunna behålla luckan till lagen bakom. Och Daniel är framme i fyran. Det är inte så långt. Den ligger och laggar lite. Så alldeles strax kommer vi se Daniel här bakom målet. Ute på halvön. Om man inte hittar på någonting på slutet där. Inte vid den kontrollen. Men däremot vid den här kontrollen som vi zoomar in just nu. Ja, det är väl Daniel som ska komma alldeles strax här då. Han har passerat Stortorget och ska ner då mot Strömpis här och Udden ute då. Där vi har den femte kontrollen som är publikkontrollen. Och vår första radiokontroll på den andra sträckan. Och tur han inte drog till Stadsparken, Daniel. Han var helt säker på att barnen skulle gå där när han hade snackat med lite folk här. Här kommer han i alla fall. Ja, Tisaren är fortfarande i ledningen. Lite annat
Nej, han kommer där vägvalet som de andra kom tidigare, ja, precis in mot den femte kontrollen. Och helt ensamma då, OK-tisaren ifrån Kumla Hallsberg som sätter i stämpeln i detta nu och får motta publikens jubel när man passerar bakom målet precis här. Mm, väljer alternativet via bron där och så ska vi se var förföljarna efter. Det var alltså 27 sekunder ut på den här sträckan. Och det har redan gått nu ett 15-tal sekunder, ja, och vi spanar bra. Och spanar efter de förföljande lagen. Bra start, definitivt av Attos. Det tickar på här. Och nu ser vi ryggtavlan på honom, han försvinner iväg. Här kommer Anton Sjökvist redan dock. Han gick ut en bit efter. Och är det så att han är uppe på andra platsen redan eller är det något lag före? Nej då. Anton Sjökvist, bra start. Och då kan vi notera Anton på andra platsen där. Han är 35 sekunder efter nu. När han gick ut på den här sträckan så var han väl 45 sekunder efter. Så han har plockat lite grann. Och sen hade vi Orion, Lidingö 2-an med där också. Och så kommer Panker Schansta, Lidingö 1-an med Mårten Boström. GMOK med Jonas Märts. Kolmården med Ville Johansson. Och så gick Åkas pojkarna med Arvid Nord. Erik Färnlund för tisaren lag 2 också varit där som elfte lag. Och där hade vi väl också Josh Beach för Södertörn. Ja, då har vi alltså 12 stycken lag inom en minut då, men Daniel Attos hade ju en ledning alltså på halvminuten. Mm, och sen efter Josh Biser, Simon Imark för Tullinge, Jäla med Andreas Hall, Hellen, Simon Larsson, Oskar Lind för Eksjö, Simon Wikström för Panke Schanstad och 2 och Kalle Bergman för OK Ravinen. Då är han 1:19 efter nu, Kalle Bergman. Och var hade vi Ravinen? Han var 1:07 efter, han tappade 12 sekunder dit fram. Lite annan utveckling än Anton Sjökvist som hade plockat. Så såg vi också Nils Hammaräng Grip för Orion lag 2 och Oskar Johansson för Karlskrona som har varit där. Och nu är det uppe i 22 lag som har passerat kontrollen här bakom. Och så vet ni att det tar inte så lång tid innan de är i sinom sikte för nästa gång. Då är det alltså borta vid fontänen här på andra sidan vattnet. Kanske innet har vi tog in Linné lag 2 som 23 till kontrollen här bakom. Men står spana lite bortåt där. Det ska inte dröja så många minuter innan vi har Attos framme vid den här fontänen på andra sidan vattnet. Ja, uppe vid parken nästan vid Järntorget där vi, jag ser med blotta ögat Sjökvist nu i alla fall, Attos då. Han har redan varit där och där kommer då Sjökvist, just det. Och han är tvåa då. Mm. Och sen så ser vi ytterligare lag som kommer där bakom. Vi kan notera här bakifrån målet också att Södertälje Kvarn och Erik Börjeskog är nu där 2:08 efter. Och vad hade vi på Jeanette Jölsson-Dahl? 2:17 efter. Så bra start av Erik Börjeskog. Linköping var där för övrigt 2:11 efter tillsammans med Sundbyberg. Jäla 2 med Jens Rönnås 2:12 efter. Och så med i den här gruppen hade vi också Österåker, Ravine 2, Hestra. Och sen också Tisaren lag 3 och Stora Tuna lag 2. Och nu ser vi också ytterligare lag där borta på andra sidan vattnet. Ja, en stridström av lag då så passerar den 8:e kontrollen. Man ska upp och ta den 9:e kontrollen en liten bit in bland bostadshusen här på Norr Örebro innan man kommer alldeles strax då ner till varvningskontrollen den 9:e, så vi kommer kunna se den 10:e ska jag säga på andra sidan vattnet. Och där ser vi en ensam kille som kommer nu och det är Daniel Attos från OK Tisaren Kumla Hallsberg som är i ensam ledning fortsatt då fram mot den här 10:e kontrollen och sätter i stämpeln i detta nu då. Spännande att se hur stort avståndet är bakåt. Mm, och det är inte så att Daniel springer fel utan killarna har en lite annan väg ifrån den här kontrollen. Ska då fram till den 11:e kontrollen längs med vattnet och ja, där hittar han den också, Attos. Och klockan har rullat uppåt 15 sekunder när han ser där Sjökvisten. Ja, då ska Sjökvist bort till den första av de här båda kontrollerna och sen ner till den andra igen. Och det var alltså avståndet senast 35 sekunder. Och ni ser, det är 25. Och då blir han alltså pragat några få sekunder till, men inte så mycket. Nej, det var det... 5 sekunder där ungefär. Vi ska se klockan stanna på 30. Då är det 5 sekunder han har plockat på den här delen. Så att de närmar sig sakteliga, men... Ja, det ser bra ut för Daniel Attos. Han ångar på fint fram i täten nu. Övriga klungan som jagar kommer bakom här med... Ja, den har tajtat ihop sig lite grann, känns det som. Lidingö först, va? Det är Lidingös lag 2 med Pajonen, tror jag. Det är det som är allra först fram dit. Då ska vi se, klockan har då rullat upp nästan mot minuten. 57 sekunder är väl då Pajonen efter med Lidingö 2. Och sen har vi även Ola Andersson och Rion 58 efter. Arvid Nord... Hakas pojkarna, vi har Kristianstad, Lidingö 1:an, Linné 1:an och Göteborg Majorna, Södertörn och Tisan 2 på 12:e platsen, 1:12 efter.
Och nu kommer den mest utmanande delen av banan då, samtidigt som vi noterar Tullinge med Simon Imark, Oskar Lind för Eksjö, Simon Wikström för Ponke Schanstad, Simon Larsson för Hellen och Jäla med Andreas Hall. Och så Kalle Bergman för Ravinen. Nu är han 1,28 efter Kalle. Och då ska vi se här. Ja, vad var han sista då? För 1,19, tappat 9 sekunder på Attos. Ytterligare en indikation på att Attos springer väldigt bra där framme. Ja, och lite negativ trend där för Ravinen, fjolårssegrarna. Mm, och sen så har vi ju, och det vet vi, väldigt snabbt ytterligare en... Nej, vi har förvarningen härnäst, ja. Förvarningen härnäst, och det är inte särskilt långt att springa. De har lite längre att springa killarna här, va? Är det inte så? Ska vi höra med Martin här som kikar på GPS-bilden samtidigt som vi ser då topp 12. Här är resultaten här vid andra publikkontrollen. Martin, sista slingan här för killarna. Ja, här har ju en liten längre del här som går upp ytterligare ett kvarter längre norrut och har en lite längre sträcka här då ut från kontrollen när man ser här vid vattnet. Ja, och det är gafflat, så det är lite olika alternativ här vilket som är bäst beroende på vilken gaffel man har. Och sen GPSen hoppar ju lite i stan också. Det ser ut som alla ligger i förbjudet område nu, men de ligger väl antagligen precis i kanten här på huset. Ja, om man ska till den här kontrollen närmast vägen där, så är det nog bäst att ta det vägvalet som de gör. Annars kan man nog gå in lite grann om man ska ha den norra varianten. Just det. Så det gäller ju inte att hänga med fel klunga här då till sin gaffel. Och då ser vi att OK-tisen har alltså den här lite brandgula färgen. Mm, och jag är fortfarande i täten längst uppe i nordost där uppe. Och det är väl så att jag undrar om Sjöqvist har närmat sig något. Kanske någon sekund, men inte mycket. Och förvarningen är alltså vid den 18:e kontrollen. Attos har inte särskilt långt kvar dit just nu. Nej. Alldeles strax då växel också då på den andra sträckan och alltjämt OK-tisaren Kumla Hallsberg hemmaklubben i ledningen på denna sprintstafett. Mm, och Don Lato ska alltså skicka ut Oskar Andrén på nästa sträcka och Anton Sjöqvist ska skicka ut gårdags silvermedaljören i H21 Emil Svensk på den tredje sträckan. Ja, då är man upp och trixar lite på de här innergårdarna norr om Karolinska skolan, mitt emot sjukhuset där nästan, universitetssjukhuset i Örebro är på de centrala delarna av Örebro. Det är ju sen en litet vattenhål där, en liten fontän här, va, som är förvarningskontrollen den 18:e som man då... Och Daniel är väl på väg till den 17:e nu, va? Ja, precis. Ser så ut här, han navigerar inne bland husen. Och som sagt, en hel del trixande där för att hitta rätt väg framåt. Vad består stora svårigheten i det här partiet, Martin? Ja, men det gäller att hitta det kortaste vägvalet hela tiden. För det kan nog skilja lite grann. Så man inte bara försöker inte bara ta det första bästa man ser, utan ändå försöka få en uppfattning om vad som kan vara det snabbaste vägvalet. Mm, och det blir lite konstigt ibland med GPSen i stadsmiljö som det verkar se ut som de springer igenom hus och sådär. Men det är helt enkelt signalerna som inte riktigt går fram som de ska i tät bebyggelse. Ja, precis. Daniel Attos ligger när han diffar på några centimeter där. Han ser ut att ha tagit där den 17:e kontrollen, men ser ut som har varit framme vid den alls. Så att den hoppar lite, ligger lite snett alltså GPS. Sträcket jämfört med vad han springer. Men det ser ändå ut som att de tar olika vägar här till den 18:e kontrollen. Just det. Attos och Sjöqvist. Attos just på det. Vänster, Sjöqvist höger. Vad tror du om det? Jag tror Sjöqvist har närmat sig lite ändå, va? Ja, det känns här kommer Daniel i alla fall. Och jag kan nog konstatera det, för båda är förvarnare. Och nu är luckan lite mindre. Det kommer ändå att vara teasaren i ledning efter två sträckor. Men han har rygg på honom här. Sjöqvist har han är där bakom. När Don Lattos nu ska skicka ut Oskar Andrén i ledningen. Härligt Daniel. Teasaren i ledningen efter andra sträckan också. Och så Anton Sjöqvist där bakom. Och Anton alltså ska skicka ut Emil Svensk på nästa sträckan. Och de här båda lagen har en liten lucka. Inget ytterlag förvarnat än så länge när Anton sätter i handen här då på plattan.
Ja, då har du ju Anton Sjöqvist gjort en strålande andra sträcka och fört upp Stora Tuna i den absoluta guldstriden här. Och lagen bakom som jagade, de har de lämnat efter sig, för det dröjer 54 sekunder innan vi nästa förvarning. Just det, och nu kommer de, och det är två stycken leading i laget. Lag två före lag ett, Pajonen före Boström, och sen tickar de in de andra lagen där. Pankrikanstad, Tullinge, Hakarpspojkarna, Linné, Eksjö, Kolmården och också Orion är förvarnad. 11 lag förvarnade så här långt. Lidingös första lag som är allra först här. Den gamla sprintvärldsmästaren Mårten Boström före precis Järbaugen då i Lidingös andra lag. Så sträckt ut lite grann här på slutet. Här kommer Mårten Boström, Lidingö före Järbaugen och Lidingö tvåan. Och så ytterligare lag där bakom. Placering 3 och 4. 54, 55 sekunder efter de här bara. Så kommer Tullinge, så kommer Pankrikanstad, så kommer Hakarpspojkarna, Linné, Kolmården, Orion, Eksjö. Det var den här gruppen det. Och här kommer också Jäla med Andreas Hall. Och så kommer andra laget för Tisaren. Och då är de uppe i 13 växlande lag. Här kommer Simon Larsson. Här kommer Kalle Bergman också då. För Ravinen. Och då är de 14:e, 1:24 efter tillsammans med Roxen och Hellen. Och här kommer Trollhättan och Södertörn också. Och då är de 1:31 efter. Och så Orion med andra laget, 1:39 efter tillsammans med Pankrikanstad och GMOK. Och då är GMOK 21:a, 1:43 efter. När vi snackar lite grann med Attos och Sjöqvist där borta. Vi ska höra med Daniel Attos då, som var först in i mål här. Han får sätta på sig tröjan bara igen här. Varmt värre, och han hade en ledning då på 11 sekunder före Stora Tunas Anton Sjöqvist. Daniel Attos, berätta om hur du har varit ute på loppet. Du har varit ensam hela vägen. Ja, man har ju bara väntat på att de ska komma. Ja, men det gjorde de inte. Nej, det var ju skönt. Skönt på hemmaplan att löpa i ledning solo. Ja, absolut. Det var jätteroligt. Och tisaren, det ser bra ut. Fortsatt för er. Absolut. Vi hoppas väl på en medalj nu. Vi får väl se. Men ja, hoppas Oskar hänger med. Och sen har vi ju en spurtkanon på sista. Så det blir jättebra. Det blir spännande. Vi ska även höra med Anton Sjöqvist, Stora Tuna då, som sprang riktigt bra på den andra sträckan och var nästan i kapp tisaren. Ja, det var. Jag gick ut i ett stort led. Jag tyckte det gick fortare från början, det var folk som sprang om mig. Och sen efter 4 kontroller då saktade det ner, så då fick jag gå upp och dra. Och sen så, även om de har haft andra gafflingar, för de bara droppade av. Och sen var det ju knixigt på slutet, och jag trodde jag skulle få hjälp av Daniel. Men även om vi hade olika gafflingar, jag tyckte inte jag kunde använda dem så mycket. Jag hade hoppats jag kunde suga i fatt, men det kom lite olika hela tiden. Så lyckades vi krocka också, det var bra. Men ni såg varandra på den här slutdelen? Ja, vi mötte varandra liksom, men det var lite för långt för att jag skulle kunna veta exakt hur jag sprang. Så att, ja, men det var ett bra lopp då. Ja, tack så mycket. Säger Anton Sjöqvist och Daniel Attos och Anton som har fört upp Tuna nu då i den absoluta tätstriden 11 sekunder efter OK-tisaren. Och vi kan notera in till växlingen här också medan vi pratade med Anton och Daniel att vi bland annat har haft Södertälje kvar. Nu är de 2:30 efter. Erik Börjeskog har sprungit den här sträckan och skickar nu ut Jonas Leandersson. Men det avståndet är nog lite för långt upp. Vi kan också notera att Linköping var där 2:32 efter utav några utav de förväntade favoritloggen. Och då kan vi bara se där, när var han senast, Börjeskog, för att få en liten indikation. Nu har jag inte uppe där, men jag tror faktiskt han har tappat någon enstaka sekund på Don Lattos på slutdelen. Ni såg resultaten rulla där uppe på storbildsskärmen också. Och Martin, inledningen på den tredje sträckan. Ja, men det ser ut som att Emil har gått i fatt och gått om Oskar Andrén här i inledningen. Ja, och nu får vi se där om Oskar kan bita i. Och det gäller ju inte att gå på någonting heller, en fel gaffel eller någonting, om man försöker suga fast i Emils rygg där. Ja, nej, det gäller ju att försöka hålla i sin egen orientering här, för att han har ju ganska bra lucka bakåt ändå, så bara hålla i det hela vägen. Det är ganska öppen del man är ute på nu, Stortorget här och breda stora gator. Så att synen, man borde ju ha honom inom blickfånget här, men att ta olika vägval ser vi nu ner mot varvningskontrollen. Ja, och där är de nog alldeles strax, för den här ligger ju och sladdar, laggar lite grann. Så att alldeles strax ska vi ha Emil Svensk och Oskar Andrén fram till kontrollen ute på ön här bakom målet.
Vi får ner och runda då hela kvarteret där inne genom den här gamla stan som det heter. Nu ser jag Emil Svensk komma där borta. Nu kommer han längs med vattnet på väg mot kontrollen. Alldeles strax framme vid stämplingen. Ja. Där kommer Emil in i bild också. Och då sätter vi igång klockan här vid den första publikkontrollen på den tredje sträckan där vi redan inne. Spännande, nu ser vi hur mycket avståndet där bakom. Där nere kommer Oskar som tvåa. Och det kommer ju rulla uppåt en 15-20 sekunder i alla fall. Ner till Okotisaren på andra platsen. Och då är avståndet så mycket som 17 sekunder. Ja, och så tog han en extra stämpling där. Då är det nog i själva verket 20 sekunder. Ja, någonstans där i kring, absolut. Spännande, ser jag nu bakåt här. Hur nära har de... är de jagande lagen på placeringarna 3 och 4 då. Då hade vi ju två stycken Lidingö-lag där vid växel. Nick Simonin är det som springer för Lidingö ettan. Gick alltså ut 54 sekunder efter. Och det har gått 46-47 nu som ni ser där i bild. Och då tyder det väl på om han inte kommer från andra hållet. Där, de kommer därifrån. Men då är det Linné med Oskar Sjöberg som har jobbat sig upp lite grann här. Och Oskar är då en minut exakt efter på den tredje platsen. Bra start. Här kommer Nick då för Lidingö och kommer vara fyra. Och Nick är då 1.07 efter. Ja, han har tappat 13 sekunder. Oskar plockat 5. Här kommer Gustav Bergman då som är på väg upp i fältet. Tillsammans med Orion och Kerschbaumer för Pan Kristianstad. Här kommer Järla också. Och här kommer Peter Öberg i Hellens lag och tillsammans med Eksjö. Och då har det kommit 10 lag dit inom 1.25. Precis, tionde platsen där. Intressant då, Gustav Bergman här nu som är ute på sin jakt då. Det gäller att närma sig Tuna nu på den här tredje sträckan. För det är ju två stycken väldigt meriterade avslutare de båda lagen har. Helena Jansson från Oka Ravinen, men som det ser ut nu då kommer Tobbe Alexandersson gå ut en bit före. Vi såg Lidingö tvåan, vi såg Tisara lag två och också Tullinge, Roxen. 14 lag som har varit där, 1.50 är avståndet. Och då ser man på andra sidan borta vid slottet nu så har ju då Emil Svensk passerat och vi ser Okotisaren här komma med blotta ögat in mot kontrollen som heter nummer 8 där. Just det, den har vi ingen grafik på men ni kunde se dem i bild samtidigt som ni ser grafiken från kontrollen bakom mål här. Där vi noterar Orion log 2, vi noterar Kolmården, GMOK, Södertörn med Georg Ekev och Håkarpspojkarna med Jakob Ingström. Oskar Modig för Pan Kristianstad och nu också Jonas Leandersson. 2.24 efter, då har han plockat 6 sekunder sedan växlingen och går väl... någon sekund långsammare än Emil Svensk då, som jag tror, om det är han eller Gustav som är snabbast, jag är lite osäker på. Gustav var 1.24 efter och han är just nu 1.14 efter. Ja, då är det han och Emil som i stort sett är lika snabba, men jag tror väl att Emil har gått någon sekund snabbare än det faktiskt. Just han gick ut 8 efter och har plockat 8 och dragit 2 ytterligare några. Så är Gustav precis passera borta vid fontänen på andra sidan slottet här. Ja, här kommer Järla också. Så här såg det alltså ut vid den första publikkontrollen. De 12 bästa lagen dit fram alltså med Tuna i ledningen. 17 sekunder nu för tisdagen. Och sen så från en minut uppåt kommer övriga lag. Linné, Lidingö, Ravinen, Orion, Pan Kristianstad, Järla, Eksjö, Hällen, Lidingö 2 och tisdagen lag 2. Och nu är de på väg där, Martin, bort mot nästa. Ja, de är redan framme där. Här kommer Emil Svensk. Har han varit där efter 36 minuters löpning och då har vi startat en klocka. När han tar den här nästa kontrollen då, som innan han ska ge sig ut den här lite mer tekniska avslutningen. Och då har vi Oskar här då från Okotisaren som fortsatt är då tvåa in mot kontrollen. Men som vi ser avståndet, det har vuxit redan nu upp i 25 sekunder och han fortsatt en liten bit kvar. Senast 17 och då blir det väl 30 lite drygt va? Ja, du ser det uppåt 35 sekunder när han sätter i stämpeln detta nu då. Ja, precis då 35 sekunder efter är Oskar Andrén och Okotisaren, men de är fortsatt få i alla fall. Kumla där skulle vi kunna se Oskar Sjöberg. Nu kommer Gustav Bergman istället. Det är Gustav Bergman nu före Simonin. Ja, var är Sjöberg?
Det är frågan det. Vi ser honom inte i bild här i alla fall, men Gustav Bergman ser vi som löper upp. Ja, Oskar har Sjöberg varit där. Ja, då har han plockat ytterligare 9 sekunder då, Oskar Sjöberg. Är nu bara 51 sekunder efter. Gustav Bergman nu 58 sekunder efter. Senast 1:14. Här har han gått riktigt bra. Han har tagit alltså 16 sekunder på Emil Svensk i det här området, Gustav Bergman. Simonin för Lidingö 1:03 efter. Orion 1:06 efter och Ponkenstjärnsta 1:08 efter. Bra gäng där. Ja, verkligen, absolut. Och de får bra draghjälp av Gustav Bergman som har fått upp farten. Vi hade även dit då Järla på 8:e platsen delat med OK Hellen. Peter Öberg som också springer bra. Verkligen. En 18 efter ska vi säga att de är på den 8:e platsen. Vi har haft 9 lag då fram till Peter den här. Peter Öberg var senast 1:25 efter. Han har plockat 7 sekunder, så det känns som att många av lagen här bakom faktiskt har knaprat sekunder på Emil Svensk i det här området. Ja, och nu blir det lite mer tekniska delen som vi ger oss in i ute på banan. Martin, har du iakttagit någonting på GPSen här? Jag tror Emil fick sin kontroll bra här, 12:an. Och förmodligen då har ju Oskar Andrén den andra som ligger lite längre ut. Så att han har också ett bra vägval där. Just det, han kör den här högra lite mera löp. Vägvalet runt där mot sin 12:e kontroll och vi ser att Svensk har tagit även sin 13:e kontroll utan några större problem och rundar ner mot den 14:e. Ja, det är ett bra läge för Tuna. Emil behöver ju inte springa på chans direkt. Han har ju en ganska stark avslutning kvar där med Tove Alexandersson på den sista sträckan. Ja, precis. Absolut. De har ju en skön avslutning så det känns nog ganska tryggt. Att man inte behöver avgöra helt och hållet på tredje sträckan utan det finns bra resurser att skicka ut även på den sista sträckan för Stora Tuna. Vi ser de andra prickarna bakom då. Tisaren är den röda vi följer där. Ja, det är svårt att se med GPS men jag tror att Oskar gjort ett lite sämre vägval där. Ja, det känns faktiskt som att Gustav och den andra Oskar har närmat sig va? Ja, men det är samtidigt nästan va? Nu tror jag att han är upphunden där. Ja. Sjöberg och sen så tror jag Bergman är i hack i häl där också. Så ravinen är definitivt på uppgång. Så också Linné. Och tisaren då med Oskar Andrén. Och se om Oskar Andrén orkar hänga med nu. För det kommer säkerligen att gå undan när Bergman och Sjöberg kommer upp här. Och man har dryga 5-6 kontroller kvar in mot mål. Och Emil Svensk är nere vid 15:e, 16:e just nu, 18:e har vi förvarningen, 19:e är sista kontrollen, inte särskilt långt kvar av den 3:e sträckan heller nu. Sen bara en sträcka kvar. Och vi kan upprepa det alltså att Emil Svensk ska på den sista sträckan skicka ut Stove Alexandersson. Och ravinen Helena Jansson. Just det, och tisaren alltså Josefin Kärnlund. Linné skickar ut och Johanna Öberg. Och för Lidingö som var med högt där uppe så är det Emma Bjesmo som springer den sista sträckan. För Ponkenstjärnsta så är det Nicole Ljungdahl. Ja. Oskar Sjöberg ska skicka ut Johanna Öberg ska vi naturligtvis också säga. Det kommer säkerligen bli tajt ut på den sista sträckan i kampen om medaljerna. Men just nu då alltså Stora Tuna i ett väldigt bra läge. Framme vid den 17:e kontrollen nu. Och då vet vi att det ligger lite efter med GPSen. Så då börjar jag titta på förvarningsfönstret här. Vi ska få in Emil och Stora Tuna alldeles strax. Ja, det ska inte vara alls långt kvar innan man är nere vid den här lilla fontänen då. Som är den näst sista kontrollen och våran förvarning. Och där har vi just nu en löpare som har passerat i ensamt majestät. Så vi blickar upp då mot bron här för att kunna se alldeles strax då en gul och en svart löpare i form av Emil Svensk från Stora Tuna som är på bron i detta nu då. För sitt Stora Tuna kommer han att ha en ganska så skön ledning när han om en liten stund ska skicka ut då Tove Alexandersson, den dubbla världsmästarinnan på den sista sträckan. En stor applåd, Emil Svensk. Här kommer täten alltså. Stora Tuna, de har varit etta och tvåa på de sprintstafetter som avgjorts i SM-sammanhang tidigare. Nu är de i en klar ledning när Tove Alexandersson ska ge sig ut på den sista sträckan. Och inget annat lag förvarnat än så länge så att det är en ordentlig lucka som Tuna har skaffat sig. Det kommer att bli upp emot minuten.
Ja, det är bra avslutning. Nu kommer Oskar Sjöberg dit och då är han 52 sekunder efter där ute. Och det är bara då Linné som vi har förvarnat än så länge. Ingen Bergman och ingen... Andrén, nej. Och ingen Simonin. Nu kommer Gustav Bergman dit också då. Ja, den kom in lite... Ska vi se här. Germot Kersbaum, han är 15 sekunder efter där. Och Kersbaum är för Ponker chans. Det här kommer i alla fall Oskar Sjöberg. Andra lag in till växling. OK Linné alltså. Johanna Öberg ska ut på den sista sträckan här efter Oskar Sjöberg. Och så ser vi Gustav Bergman då rusa in mot den sista kontrollen i OK Ravinens direkt också mot en tredje plats så långt. Strax före Gernot Kersbaumer och Panke Schansta. Tredje och fjärde lag in till växling alltså. Nick Simonin från IFK Lidingö kommer sedan in mot den femte platsen här i den blåa direkten. Mm, och där ska alltså Emma Bjesmo ut på den sista sträckan. Och här kommer nu Oskar Andrén då. Och så får han ta om den där stämpeln igen. Och där är det alltså Josefin Kärnlund som ska ut på den sista sträckan för hemmahoppet tisaren. Och då är de just nu sexa och de är 1:30 efter. Vi väntar också på Orion. Vi väntar på Järla. Orion är framme vid den sista kontrollen nu och även Hellen är på gång. Först kommer Orion här och med Måns Sandgren. Och sen så har vi Järla med Erik Bersell och sen så kommer Hellen med Peter Öberg. Och avståndet upp till täten för de här lagen är 1:48 för Orion, 1:52 för Järla och 1:54 för OK Hellen. Och sen inget ytterligare lag förvånat faktiskt. 9 lag som har växlat inom 1:54 sekunder. Då är det väl läge att snacka lite med Emil här också. Får vi lite... Ja, det ska vi göra. Emil Svensk som har fört sitt Stora Tuna till en skön ledning ut på den sista sträckan. Hur var loppet idag? Ja, det var bra lopp var det. Det var jobbigt. Satt i lite sen igår, men sen så springer jag hela vägen, tror jag i alla fall. Så vet jag inte om jag tagit bästa vägval överallt heller. För det var svårt efter varmningen, men jävligt kul. Ja, härligt. Men jag tänker... Tittar man bakåt mycket, du vet att det går ut, men ja, du har ju passerat lag på vägen här. Ja, man möter ju folk då och då för att ha som bana, så att lite koll har man, men det är jättesvårt att bedöma hur långt efter de är, och så här ser jag mest öst på själv fram, så att vad bra. Det ser ut som en väldigt skön ledning för Tobbe ut på sista sträckan. Ja, det gör det där. Det här ska man inte kunna tappa, hoppas jag. Nej, vi får väl se. Orientering, det ska avgöras på den sista sträckan också. Tack så mycket, säger Emil Svensk. Och vi ser hur det går för Stora Tuna, men som sagt en väldigt bra ledning har de ut på sista sträckan. Mm, vi ser resultaten här efter den första sträckan, samtidigt som vi har en klunga som är inne här och växlar ungefär 3 minuter efter ledande Stora Tuna. Alltså 52 sekunder avståndet ner till Linné som är tvåa och Gustav Bergman och Koravinen växlar 1:08 efter tillsammans med Panker Schansta som var 1:10 efter och IFK Lidinge 1:18 efter. Sen litet hopp ner till tisaren och Oskar Andrén 1:30 efter. Måns Angriff sitter Orion 1:48 efter, Järla 1:52 efter, Hellen 1:54 efter och sen kom Jonas Leandersson för Södertälje Kvarn 2:15 efter. De har sprungit bra på slutet, Jonas, plockat 15 sekunder på slutdelen av banan. Rasmus Ennelid för Linköping 2:51 efter och Orion lag 2 med Erik Andersson 2:58 efter. Då hade ni de 12 bästa lagen. Sen efter det har också Eksjö, Järla lag 2, Lidingö lag 2, Roxen, Tisaren lag 2, GMOK, Ravinen 2, Kolmården, Södertörn och Tullinge växlat så här långt. 22 lag som har växlat. Vi har Stora Tuna och med sitt andra lag och Karlskrona också på väg när vi nu tittar till GPSen. Och Martin, du får berätta lite vad som hänt i inledningen här. Ja, nej, det var inte hänt så mycket egentligen. Utan Tove verkade hålla sin ledning. Och sen är de tillsammans där bakom, va? Ja, det ser ut som Helena och Johanna ligger och springer tillsammans där. Och sen är det den gröna. Det är Nicole Ljungdahl och Pan Kristianstad. Och så JT. Det är Josefin Kärnlund. Och EB. Det är väl Emma Bjesmo för Lidingö ettan. Och Tove är framme vid den fjärde kontrollen där. Då är det inte särskilt långt till vi ska ha henne till publikkontrollen heller. Nej, ute på Stortorget, mitt på Stortorget passerar just den här fontänen, likkistan även kallad.
som hon då rundar då ner höger och kommer komma in på smågårdarna i den här gamla stan-delen, förbi lite restauranger och grejer där. Innan hon då svänger ut mot Strömpis, och på Strömpisholmen här bakom så har vi då den femte kontrollen, publikkontrollen, där vi kommer kunna se dem alldeles strax då med blotta ögat. Och ja, hon kan jag börjar kolla redan, för den där ligger ju lite efter. Nu har vi den i bild också. Alldeles strax ska vi ha Stora Tuna också. Tove Alexandersson fram till den här kontrollen alltså. Ja, hon kommer då komma, så att hon springer väl det här högra vägvalet in. Ska vi se, vad har den här? Nej, tyckte jag såg någonting som skymtade till där. Ja, bra, titta där. Då kommer en löpare som är både svart och gul på dräkten, och det är ju då Tove Alexandersson som är i ledning när hon nu sätter i stämpeln. Och får vi se hur långt avståndet är bakåt. Där hon nu passerar då den femte kontrollen, den första radion, och får motta publikens jubel precis bakom målområdet här. Tove Alexandersson, Stora Tuna. Senast var det alltså 52 sekunder till Linné och Johanna Öberg. 1.08 till Ravinen och Gustav Bergman, och 1.10 till Ponker Schansta och Nicole Ljungdahl. Och så var det 1.18 till Emma Bjesmo som gick ut som femma för sitt IFK Lidingö. Vi ska säga att det var tickar där lite grann. Ja. Helena Jansson och inte Gustav Bergman som ja, springer sista sträckan. Helt rätt. Aj, det var Gustav som skickar ut Helena naturligtvis. Helena som sprang hem guldet för Ravinen förra året. Men i år ser vi där är en lucka som kommer att bli svår att göra någonting åt. För nu närmar vi oss 50 sekunder. Vi kan notera att Linné har definitivt tappat på Stora Tuna, och Helena bör nog dyka upp där om inte hon också ska ha tappat. Ja, nu är minuten passerad, och än så länge då ingen Helena Jansson och ingen annan löpare för den delen heller. Då kommer Helena där tillsammans med Johanna Öberg, och då har hon tappat några sekunder, men inte farligt mycket. Det blir ändå ett tiotal sekunder i tapp, och avståndet växer alltså för Stora Tuna jämfört med konkurrenterna. Det är nu så mycket som 1.21 respektive 1.22 till de här som kommer här nu då. Ja, då Ravinen alltså och Linné. Tuna som leder med 1.21, och på silverplats Ravinen, och på bronsplatsen Oko Linné från Uppsala. När vi har fram fjärde lag. Josefin Kärnlund har alltså sprungit upp tisaren två placeringar. Det var 1.30 senast. Nu är det 1.43. Hon går ungefär som Helena, Josefin Kärnlund. Samtidigt som vi ser Tuna här borta på andra sidan nu då, framme vid fontänen redan. Vi fortsätter att plocka in ytterligare lag här ute vid den första TV-kontrollen. Bolinska där missar lite i stämplingen, fick vända tillbaka. Kalin Olsson sen då för Järla, och Nicole Ljungdahl på Kristianstad, placeringarna 6, 7 och 8. Då är Nicole 2 minuter efter ledande Tove Alexandersson. Tove som vi såg inklippt där, springa borta längs med slottet precis. Och jag tror aldrig vi nämnde heller IFK Lidingö med Emma Bjesmo som femma där, 1.51 efter. Så här långt alltså 8 lag som ni ser som har stämplat där vid den här publikkontrollen. Och om man tittar lite med hemmaögon här då, så har ju Kärnlund en liten bit upp då till bronsplatsen. Hon har väl ett, är det 20-tal sekunder där att jobba i kapp? 21 sekunder upp till Johanna Öberg som just nu ligger på bronsplats för sitt Oko Linné. Så tisar en Kumla Hallsberg just nu då på en fjärde plats, men med i kampen om medaljerna. Ja, och sen så nästa TV-kontroll, det vet ni, det är på andra sidan vattnet här. Och då har vi en grafik här då på publikkontrollen på den sista sträckan där Tuna leder med 1.21 för Ravinen. 1.22 för Linné, Tisaren, Lidingö, Orion, Järla och Pan. Här kom Frida Jönsson och Stadis för Södertälje Nykvarn, 3 minuter exakt efter. Och tillsammans med Alva Olsson för Linköping. Och här kommer Oko Hällen, va? Oko Hällen, och så Gemoko, Lina Strand här. Och det är ju lite intressant, hon gick ut 3.18 efter. Lina Strand har bara tappat 4 sekunder. Och hon som springer näst snabbast tror jag. Och tillsammans med Linnea Godsätter. Här kommer nu Tove Alexandersson. Framåt publikkontrollen på andra sidan Svartån. Så blickar vi från målet nu norrut, så ser vi en ensam löpare i svarta och gula dräkten, Stora Tuna. Tove Alexandersson stämplar i detta nu. Där startar klockan också. Får vi se hur långt avståndet är. 1.21 var det ju senast då, ner till Helena Jansson på andra platsen för Oko Ravinen Nacka. Och då vet vi att tjejerna har en lite kortare del i det här området än vad killarna hade. Därför ni ser också att de tar en annan riktning ut än vad killarna på andra och tredje sträckan gjorde. Och här kommer, oj, Kärnlund funderar. Hon är inte på väg till den, hon ska ha en annan först.
Hon ska upp och ta en nionde kontroll emellan där mellan husen innan hon får vända ner till Svartån igen. Och ta då den såg vi att Caroline Olsson hade nog närmat sig lite grann där. Ja, det såg så ut. Hon hade väl sprungit om Emma Bjäsmo där också, tyckte jag det såg ut som, Lidingö som var i rygg på Caroline Olsson om jag inte såg helt fel. Jag kan notera att 18 lag har stämplat här bakom. Senast var det Lidingö 2an och Okorion lag 2 som stämplar här bakom målet. Ute på ön 4 och 16 respektive 4 och 27 efter. Och nu ser vi att det är över minuten. Och ja, här kommer en nej, det var en herrlöpare. Vi tittar ja, efter det där är inte Helena Jansson. En orangeaktig ravinen direkt som bör uppenbara sig om inte allt för länge. Och det var senast. 21 var det senast. Ja, och det har växt ytterligare. Oj, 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 vilken defilering det här ser ut att bli för Stora Tuna. Ja, och där har vi Lena stämplat vid kontrollen. Hon är 1.22 efter. Ja, har tappat en sekund bara, men nu är hon ensam. Hopps, han sa, där kom det en bil som fick tvärstanna, men det gick bra. Sen är det frågan om, vad är Johanna Öberg? Bronskampen här ser ut att där kommer Johanna, då är hon fortfarande trea. Och är ensam trea som det ser ut. Men hon är jagad, närmast av OK-tisaren då. En 45 avståndet och nu kommer kärnan. Och som vi såg där så har Caroline Olsson jobbat sig upp nu till femte platsen. Och är i hack i häl på Josefin Kärnlund. Ja, det där är två sportstarka tjejer. Verkligen, Kärnlund är 1.59 efter och Järla är då 1.202 efter. Och sen passerar också Nadja Wolinska och Orion 2.06 efter. Och Emma Bjäsmo Lidingö 2.07 efter. Ja, men det är en liten bit upp där till Johanna Öberg och Linnea på bronsplats. Ja, precis. Men det är ändå bara 22 sekunder. Alla de där nog är med i medaljkampen. Just nu ser det ut att bli guld för Stora Tuna och silver för Ravinen. Men sen ser det väldigt ut, öppet ut om bronspositionen. Och när vi nu har Ponke Schanstad dit också. Ja. Och Pan är då med Nicole Ljungdahl 8, 2.35 efter. Hon är lite ensam där. Och nu går man ut i det här lite mer tekniska partiet. Så att det kan bli spännande, absolut. Och redan nu är Tove Alexandersson förvarnad. Så alldeles strax har vi de svenska mästarna på bron där borta. Ja, Stora Tuna och OK, de är redan där. Där är Tove på väg fram den sista kontrollen. Och då kan vi notera alltså att de har varit etta, tvåa. Och så vinner de igen. Stora Tuna och OK från Borlänge tar ytterligare ett SM-guld i sprintstafett. I laget har löpt Tilda Östberg, Anton Sjöqvist, Emil Svensk och Tove Alexandersson. Ja, det gick vansinnigt fort där på slutet. 12.55 har hon avverkat den här sista sträckan på. Och då spetsar vi in oss under tiden som Tuna-gänget firar här bakom på kampen om silver och brons. Där vi hade då Helena Jansson som var tvåa vid sista radiokontrollen. Men än så länge har inget lag passerat uppe vid förvarningen. Mm. Vi väntar på Helena och vi väntar på de här tjejerna som gör upp om bronset. Linné, Tisaren, Järla, Orion, Lidingö. Och vi ska alldeles strax få höra med segralaget här, men innan det ska vi självklart följa då silverstriden när vi har ett lag ytterligare förvarnat vid den näst sista kontrollen som alldeles strax då kommer att komma ut på bron. Vi vänder blickarna uppåt för här kommer alldeles strax då silvermedaljösen från Nacka, ifrån OK-ravinen, och det är Helena Jansson som kommer att löpa ravinen till silvret. En stor applåd när hon är på väg fram mot den sista kontrollen. Yes, vi applåderar och hyllar silverlaget här alltså. Josefin Klintberg, vi har Kalle Bergman, Gustav Bergman och på den sista sträckan har vi Helena Jansson. Det blir silver i år för OK-ravinen ifrån Nacka. Och sen kan vi konstatera att fyra lag har stämplat inom 7 sekunder vid den näst sista kontrollen. Det är Järla, Tisaren, Linné och Orion. Det handlar om bronskampen. Och då är Caroline Olsson där uppe. Har hon slagit på en patenterad avslutning här. Och sen är det Kärnlund mot Wolinska och med fjärde platsen, men det ser ut att bli Järla som tar bronset. Visst är det så, Caroline Olsson tar bronset för Järla orientering. Och så kommer Tisaren med Josefin Kärnlund från fyra. Och Orion blir femma med Nadja Wolinska och Johanna Öberg. Och Linné tar vi in på den sjätte platsen. Ah, grym fighter. Ja, det rasslar bara till här.
Förvarnare är också IFK Lidingö och Emma Bjäsmo. Som vi ser i bild nu då, Emma Bjäsmo som kommer att löpa mot den sjunde platsen när hon är på upploppet. En stor applåd IFK Lidingö. Lidingö, alltså sjua. Och Göteborg Majorna har stämplat i sista kontrollen. Ja, det är andra laget på den tredje sträckan. Jajamensan. Inget ytterligare lag förvarnat. Nu kommer Linköping till förvarningen som åttonde lag. Linköping, då har man tagit sig förbi Pong Kristianstad här på den sista sträckan. Där är Tobbe. Och då ser vi Alva Olsson, stämplar vi den sista. Och så kommer hon här på upploppet då. Och då tar hon in sitt Linköping på en åttonde plats. Förvarning också på Eksjö och Linnea Godsäter på väg mot nionde platsen då, som det ser ut. Först kommer här Pan Kristianstad, de hade jag inte med vid förvarningen, men då blir Pan Kristianstad nia, Eksjö kommer bli tia, och sen har vi också förvarning på GMOK och Södertälje Nykvarn. Pong Kristianstad alltså 9 och Eksjö med Linnea Godsäter tar den sista platsen på topp 10. Och Mårten har fått sällskap också av Tove Alexandersson. Ja, det har jag. Tove Alexandersson, ett stort grattis till ytterligare ett SM-guld. Ja, tack så jättemycket. Ja, berätta, hur var det idag? Jo, men idag har det varit bra. Det var på något ställe jag stoppade till lite och... Jag gjorde något kartstopp, men annars har det varit bra och jag tror jag har tagit bra vägval på de flesta ställen i alla fall, så det var bra. Ja, känslan i kroppen? Jo, men det kändes helt okej. Jag var ju som sagt ganska ensam, så jag försökte bara att hålla god fart och vara väldigt fokuserad på orienteringen för att jag inte skulle göra bort mig någonstans. Var det några blickar bakåt? Nej, det hade jag inte. Vad var största problemet idag, svårigheten med orienteringen? Det var ju ett parti med lite mer tekniskt norrut här. Jo, men precis. Men där hade jag bra koll. Det enda lilla missen jag egentligen gjorde var för det var lite lättare. Att jag kollade väl in resten av banan lite och trodde att jag var ett stort hus för tidigt och stannade upp och tittade efter kontrollen. Men jag kom på mig efter några sekunder bara. Men i det tekniska tyckte jag att det flöt på bra. Du får med dig två SM-guld från Örebro här. Hur... bra och viktigt kvitto här inför VM som stundar? Nej, men det känns väldigt bra. Det var väldigt bra att få här genom rep med väldigt klurig sprintorientering, för jag känner att jag behöver öva lite mer på sprintrutinerna, så det var perfekt att få riktigt bra banor här i Örebro. Ligger förberedelsen för VM precis där du vill? Jo då, det tycker jag. Nu tycker jag det ligger bra och nu är det bara sista finslipningen in mot VM, så det känns bra. Vi får önska dig stort lycka till mot VM och säga ett jättegrattis till dig och till hela Stora Tuna idag. Ja, tack så jättemycket. Tack, tack. Tove Alexandersson alltså förde Stora Tuna till segern i mixstafetten, spridstafetten. Och ska vi höra med Järla som gjorde en fantastisk avslutning här också idag och plockade upp till en bronsplats. Ja, jättekul. De var... sjukt bra jobbat av resten av laget. Vi var verkligen, vi var ändå med i matchen liksom. Och det, jag gillar att jaga, så det blir lite man mot man här. Eller ja, kvinna mot kvinna kanske. Så det var kul. Ja, precis. Du har passerat flertalet lag här. Berätta liksom om loppet och känslan i kroppen. Ja, jag tänkte att jag inte ändå skulle hetsa ut för fort i början, så jag stumna. Och det lyckades ändå hålla med sig cool. Och sen plocka någon placering hela tiden. Och sen i slutet var det lite knixigt, så... jag tog egentligen inte alla vägval som jag hade tänkt, men det var bra i alla fall. Berätta om avgörandet. Ja, jag var lite orolig för Josse. Jag höll på att missa bron och sen så hade jag inte tid att kolla bakåt. Så jag bara, jag får bara bränna allt jag hade. Men det var en tvärkurva där, så man höll ju på att flyga iväg där. Men det räckte ju. Så det var bra. Och du stod på benen? Ja, jag stod på benen. Det var gött. Skillnad från förra året. Nu har jag hela fötterna när jag kommer ihåg. Det är gött. Ja, en stort grattis säger vi också till Järla och bronset. Tack så mycket. Tack, tack. Järla alltså bronsmedaljörer. Här ser vi för övrigt Tony Albrektsson i Ravinens lag 2. Strax före henne på upploppet har vi också Leksand.
vi ska få ställningen där också, eller slutresultatet rättare sagt, av denna sprintstafett. Alltså Stora Tuna tar hem guldet och de gör det i ganska förkrossande stil. En och en halv minut före Ravinen som blir alltså blir silvermedaljör och Jäla 1:55 efter på tredje platsen. Sen följer Tisaren som fyra, Orion som femma, Linné som sexa, Lidingö sjua, åtta är Linköping, nio är Ponke Kristianstad och tio är Eksjö. Kimoko är 11 och Södertälje Nykvarn är 12 och det skiljer 4:09 mellan de 12 bästa lagen. Vi har Södertörn som 13, Tisaren lag 2 som 14, Hällen som 15, Roxen som 16 lag, Trollhättan är 17, Lidingö lag 2 är 18 och Kolmården är 19 lag. Och sen efter det där så har vi också tagit i mål Ravinen lag 2, Stora Tuna lag 2, Tullinge lag 1 och OK Orion lag nummer 2. När Kristin Olofsson kommer här för sitt Rens BK. Så här kommer Tova Olsson också för IK Hockars pojkarna lag 1 och enligt mina noteringar är hon då 24. Och hon är då kommer också Linnés andra lag, men de är tyvärr felstämplade på en tidigare sträcka. Vi har där mot Tisaren lag 3 på en gång alldeles strax. Vi ska plocka mål Tisarens tredje lag här innan vi ska höra lite med Martin Regborn som varit banläggare under helgen och laddar inför VM snart i Estland. Vi tar Tisaren här också på placering nummer 25. 25 då, ja, precis. 8:41 efter när Rebecka Nylin gick i mål för Tisa. 27 står det där, men jag tror att det är 25 utav de godkända lagen. Ja, precis. Linnea ska ju bort där bland annat. Ja, Martin Reborn, nu närmar sig sprint-SM sitt slut här i Örebro. Och, ja, som banläggare, känslan sammanfattar det här. Ja, nej, det har varit nervöst här sista dagarna. Och det, ja, men det är riktigt kul att se löparna. Då ser han banorna som man har suttit upp och funderat på så länge. Är du mer nervös att lägga banor för dina kompisar och konkurrenter än att förbereda sig för dig själv? Ja, igår absolut. Det var så? Ja, nej, så nervös är jag nog aldrig inför när jag ska springa själv. Nej, men du har fått bra kritik för spännande och kluriga banor och rättvisa. Nu, du har ju sprungit jättebra under våren här nu, bland annat en världskuppseger bland annat. Och det ser ju lovande ut inför VM som kommer. Ja, nej, men absolut. Jag har inte släppt upp formen riktigt heller, så då, det finns mer att plocka av. Hur mycket mer, om vi säger procentuellt sett, den här världskuppsegern var, om vi skulle ta max vad Martin Regborg kan prestera? Ja, det är svårt att säga, men det är lite den här sista överväxeln som ska in. Också. Vad ska du göra nu då för att den sista överväxeln ska infinna sig till VM? Det är lite specialpass som ska till. Min tränare har nog filat ihop spännande program åt mig, så att ja. Det blir kul. Vill du någon liten teaser? Vad gör man på ett specialpass inför ett VM? Man blir rätt trött. Det handlar om att trötta ut sig. Ja. Härligt. Och har någon målsättning så inför VM? Har du satt några resultatmål eller hur tänker du? Nej, det är bara att göra det så bra som möjligt. Den estniska terrängen, hur passar den dig? Jo, det är rätt likt närskogen här i Örebro, så att det är kul. Så att det ser ut i Markaskogen och Venaskogen och kötta på i tätväxtlighet? Ja, de som sprang sista etappen på O-ringen här 2010 kan nog ana sig till hur det ser ut i skogarna i Estland. Det är så det ser ut. Ja. En tät vägg av vegetation som vi fick möta uppe i Markaskogen när O-ringen gick här 2010. Ja, det är kul att få hit orienteringen till Örebro också och in runt slottet och visa upp sporten, eller hur? Ja, absolut. Och får hoppas då, vi får hålla tummarna för Martin under VM och önskar ett stort lycka till nu i de sista förberedelserna fram emot. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Martin Regborn alltså, så tidigare i år har vunnit världskuppen, tävlandes för Örebroklubben, Hagaby, GOIF och lagt banorna nu under sprint-SM. Mm, vi ska ha en prisutdelning så snabbt det bara går. Det är lite oklarheter runt resultaten. Det finns liksom vissa protester som hänger i luften och sådär. Så att vi måste reda ut allting när det gäller resultatlistan. Så det tar några minuter. Men håll er beredda, alla ni som är tänkbara priskandidater.
ända upp till en 12-13 plats skulle jag kunna tänka mig, som bör hålla sig beredda. Aha. Annars är det 10 stycken priser som gäller, och jag återkommer så snabbt som bara jag kan med en tid för prisutdelningen, men först måste vi bara få en definitiv resultatlista. Väntar vi sen också publiktävlingar efteråt i sprintstafett, och inför det kan man ju förbereda sig med lite fika borta i Markan. Jag vet att det finns gott om hamburgare och korvar och kaffe och diverse annat. Och så får man njuta av det vackra slottet och den vackra omgivningen här runt Svartån i de absolut centralaste delarna av Örebro. Just det, så här långt för övrigt 31 godkända lag som jag har i mitt system som har gått i mål. Senaste laget var Sundbyberg på den där 31:a platsen. Ska vi... Här kommer för övrigt Karlskrona. Första lag in på en 32:a plats preliminärt, och lite drygt 13 minuter efter vinnande Stora Tuna. Då, gott folk, så är allting klart för prisutdelning. Så att vi vill ha de 10 bästa lagen samlas bredvid storbildsskärmen här, till vänster om man står och tittar på själva storbildsskärmen. Och de 10 lagen som vi kallar till prisutdelning då, det är Stora Tuna, Ravinen, Järla, Tisaren, Orion, Linné, Lidingö, Linköping, Pankristianstad och Eksjö. Och försök vara så snabba dit som det bara går, så att vi inte behöver vänta längre. Utan de 10 lagen alltså till storbildsskärmen där, så ska vi köra igång prisutdelning så fort vi kan. Och är det någon som vet med sig att några är ute och springer lite grann, så försök att hjälpa till att hämta dem så att vi får ordning på det här så snabbt det bara går. Och det slutar alltså med den ordningen, precis samma ordning som vi tog i mål dem i. Så att det är de 10 första lagen i mål som också är de 10 första lagen i den officiella resultatlistan. Som sagt, samling alltså, de här 10 lagen bredvid storbildsskärmen här. Kom in här och så går ni och ställer det där bredvid storbildsskärmen, så att vi har koll på att ni finns här. Får ta sig igenom lite staket och annat. Där borta kommer Tisaren bland annat och Pankristianstad. Då ska vi dra igång den här prisdelningen, och vi börjar på 10:e plats där vi hittar Eksjö SOK. Och i laget sprang Sanna Fast, Oskar Lind, Lukas Sundblad och Linnea Goldsäter. Och vi går då vidare med laget som kom på 9:e plats, som heter OK Pan Kristianstad. Där vi hade i laget löpande Elin Karlsson, Rasmus Vantesson, Germut Kersbaumer och Nicole Ljungdahl. På 8:e platsen i dagens sprintstafett Linköpings OK. I laget sprang Ebba Hjärtberg, Martin Alberger, Emil Karlsson och Elsa Lindeblom. Eller snarare Therese Klintberg, Erik Martinsson, Rasmus Elmelid och Alva Olsson. Det var precis, tack. Laget som kom på 7:e plats, de heter IFK Lidingö. Och i det laget sprang däremot Anna Backman, Mårten Boström, Nick Simonin och Emma Bjesmo. Laget som kom på 6:e plats, de kommer från Uppsala, de heter OK Linné. I laget löpte Rebecca Olsson, Rasmus Andersson, Oskar Sjöberg och Johanna Öberg. Vi går vidare med laget som blev femma i dagens sprintstafett. De heter OK Orion. Och i laget hade vi Tilla Johansson, Ola Andersson, Måns Sandgren och Nadja Wolinska. Och så har vi då laget som kom på 4:e plats i dagens stafett. De heter OK Tisaren. I laget hade vi Lilian Forsgren, Daniel Attås, Oskar Andrén och Josefin Kärnlund.
Och så vänder vi då blickarna mot prispallen där vi ska ta upp de tre medaljörlagen. På tredje plats och bronsmedaljörer, mina damer och herrar, Jäla Orientering! Med Josefin Persson, Andreas Hall, Erik Berzell och Caroline Olsson. Mm. Medaljpriser, här kommer blommorna också. Och så är vi framme vid andra platsen och silvermedaljörer från Nacka, OK Ravinen! I laget sprang Josefin Klintberg, Kalle Bergman, Gustav Bergman och Helena Jansson. Medaljen alltså, och så här kommer priser från Jonas. Och här kommer Ebba med blommorna också. Och sådär i mitten har vi då gjort plats för laget som tog hem dagens sprint SM-stafett. Svenska mästare och guldmedaljörer från Borlänge i gult och svart, Stora Tuna OK! Med laget Tillhögsberg, Anton Sjöqvist, Emil Svensk och Tove Alexandersson. Medaljer. GPS-klockor från Polar. Och här kommer Ebba med blommorna också. Ja, får ta bakvägen här till Anton och Emil. Nu får du blommor, Anton, vänd dig om. Sådär, ja, mina damer och herrar. Det här är de 10 bästa lagen alltså i dagens sprintstafett. Nu kommer Mattias, Magnus och Carl med den specialskrivna SM-fanfaren. Och applåder, jubel, Stora Tuna OK, svenska mästare i sprintorientering när det gäller stafett. Och lite fotografering och selfies och annat. Och under tiden som lagen smyger ut här så tackar vi Lena Larsson, Jonas Hård som hjälpte oss med prisutdelningen tillsammans med Ebba. Vi tackar också Mattias, Magnus och Carl som stod för den grymma fanfaren. Och du och jag, Mårten, vi tackar för de här 3 dagarna. Ja, och tackar Alvik som har ställt upp med fantastiska arrangemang mitt här i centrala Örebro. Mm, och nu blir det publiktävling. Den drar igång om 28 och en halv minut. Publiktävling i sprintstafett. När det gäller SM så vilar vi lite grann under sommaren, men vi kommer tillbaka i höst igen med 2 fullspäckade helger. Ja, precis. Det kommer ju vara först då den här helgen med långdistansen som avgörs strax utanför Klockhammar vid Kilsbergens fot. Just det, men tack för dessa 3 dagar och lycka till alla ni som ska iväg och springa.